Ja, hallå igen fysikelever på vår skola. Här kommer lite mer repetition av det här med flytförsök och densitet och hur saker och ting flyter i olika vätskor. Och vi ska ta och börja i ordning här och titta på ett exempel på hur en människa kan flyta i vatten. Vi vet att hoppar vi och badar i en sötvattenssjö så flyter vi inget vidare. Vi behöver simma ganska ordentligt och även i vanligt havsvatten så brukar vi få simma på ganska bra fast vi kanske flyter något lättare där. Men kommer man i Döda havet som den här mannen så flyter man alltså ganska lätt, vilket man kan se på bilden här. Som det står på repetitionsbladet här, människokroppen har ungefär 1 i densitet, och undersöker man detta lite noggrannare så är det tydligen så här att människokroppens densitet och havsvattens densitet är ungefär lika enligt de uppgifter som jag har hittat. Alltså ungefär 1,03 kilogram per liter. Med vanligt sötvatten ska ligga ungefär vid 1,0 om vattnet är 4-gradigt, och är det lite varmare så är det kanske 0,99. Men man inser att människokroppen kommer att sjunka om den har 1,03 och vattnet har 1,0. Men när man då kommer till Döda havet så är det så här. Tydligt har Döda havet alltså en densitet på 1,23, vilket innebär att en människokropp på 1,03 kommer att flyta ganska lätt och fint här då. Så det stämmer verkligen här. Vi tittar då vidare på den bilden som kommer nedanför, där man har hällt ihop ett antal vätskor, nämligen matolja, vatten och glycerol. 3 vätskor som har lite olika densitet. Värdena står vid sidan av här. Matolja har alltså 0,8. Vatten 1,0 räknar vi på. Den gröna här matoljan är gul då. Och det genomskinliga är en fet och kladdig vätska som rinner som sirap ungefär, som heter glycerol, som har 1,25. Då kommer de vätskorna hamna på varandra. 0,8, 1,0 och 1,25. Lägger man sen i saker som har densitet som är mindre, till exempel kork som då har 0,2, kommer att flyta fint på 0,8, det ser vi här. Paraffin då, som har 0,9, som ligger precis mitt emellan matolja och vatten, kommer att flyta och hamna mellan och flyta mellan 2 vätskor, lite festligt här. Sen kommer en slags hård plast som heter ebonit, som är ungefär som det svarta i pianotangenter, som har densitet 1,15. Den kommer då att flyta på glycerolen som är 1,25 och hamnar emellan vatten och glycerol. Och slutligen har vi gummi då 1,3 i en röd kork här, som sjunker i 1,25. Då kan det se så här festligt ut. Vi drar upp en liten bit och tittar på en vätska som har våldsamt hög densitet, nämligen kvicksilver. Nu för tiden så får man ju inte använda kvicksilver i några försök inför publik i alla fall, utan i och med att det är ett starkt miljögift så håller man det borta från mänskligheten. Därför får man titta på en del YouTube-klipp och så får man ta och titta på bilder. Och här har man alltså hällt upp kvicksilver som har så hög densitet som 13,6. Och det har man alltså utan vidare kunnat lägga en mässingsvikt i här med densitet 8,4. Men som vi ser så flyter vikten fint i kvicksilvret, vilket känns lite ovanligt att mässing, massiv metall, kan flyta i en vätska. Men det kan det alltså göra här. Och så kommer den sista biten. Varför flyter man så bra med flytväst? Jo, vi har ju konstaterat nu att om jag inte har på mig flytväst så kommer jag att sjunka. Inte så fort kanske, men jag sjunker i alla fall när jag lägger mig i vatten. Och speciellt om jag skulle lägga mig då i sötvatten där densiteten är något mindre. Men genom att ta på flytvästen så ökar jag volymen på hela den sammanlagda volymen, alltså av människokropp och flytväst tillsammans. Flytvästen har rätt stor volym men väger väldigt lite. Man får alltså en ordentlig volymsökning medan viktökningen är väldigt liten då. Och då har vi ett exempel på här. Vi tänker oss att mannen väger 80 kilo och att han då har en volym på 80 liter. Alltså har han en densitet på 1,0. Det ser alltså ut så här då. Vi var lite tydliga. 80 kilo på 80 liter. 80 på 80, det är 1 kilogram.
per liter. Och det är alltså ganska precis densiteten för vatten. Man kanske skulle kunna tänka sig att han hade 85 kilo här så att det här blir något större. Han sjunker i vatten. När man sedan tar på sig flytvästen så har vi ett påhittat värde att flytvästen skulle ha en volym på 20 liter. Och väga 2 kilo, den väger kanske inte ens det. Men om det är så att den väger 2 kilo och har 20 liter så kommer flytvästens densitet att vara 2 kilogram på 20 liter. Det vill säga 0,1 kilogram per liter. Kommer alltså att flyta fantastiskt fint i vatten och det vet vi att flytvästar gör. De råkar ju faktiskt heta flytväst också. Och det som är grejen nu är att hitta den så kallade medeldensiteten. Alltså tillsammans så väger hela det här paketet, mannen och flytvästen, 82 kilo. Och det innebär ju att hela massan för det här systemet är 82 kilo. Mannen är 80 liter, flytvästen är 20 liter. De är tillsammans 100 liter. Och när jag delar detta så är det mycket riktigt som det står här 0,82 kilogram per liter. Och om man då lägger sig i vanligt sötvatten med densitet till ungefär 1,0 eller kanske till och med lite mindre så är den i varje fall inte så lite som 0,82 utan man kommer alltså med det här systemet att flyta ganska lätt och fint på vatten. Det är alltså en medeldensitet som är lägre. Han flyter fint i vatten. Visst är det häftigt och festligt detta.